Den sången vi började med är inspirerad av Narnia, C.S. Lewis bokserie om landet Narnia. Den sista boken i den serien heter Den sista striden. Och i slutet av den boken så får de springa in i den nya Narnia, som är en bild av himlen. Och det är då de ropar till varandra, högre upp och längre in. Och det längtansropet har inspirerat i den sången. Vi ska fortsätta att sjunga och spela om hopp. För det finns ett hopp mitt i allt. Det finns ett hopp som verkar denna arma värld, i lidandet som märker allt flera på sin färd. När hämnd och hat har rasat klart, förbytts i stilla gråt, ska vi en dag få skåda ett evigt efteråt. Till allt efter så. Jag hoppet det ska väckas till.
mig allt som skaver, allt som ömmar. Förband jag mig med skam i hemlighet och dolde allt med vackra drömmar. Men du såg rakt igenom, det ska rakt igenom. Sanningen går som din alltid genom helighet, så kastar du inga stenar. Du bär mig hel igenom, blåser friskt igenom med andens vind inuti. Går jag fri?
Jesaja 49:15 så säger Gud: ditt namn är skrivet i mina händer. Tycker jag är så vackert. Och jag kom att tänka på när jag var liten. Det var det någon gång när man var förtjust i någon och så skrev man med bläck i handflatan och så tittade man lite hemligt och så gladde man sig åt att den personen fanns. Och jag tänker mig att det är så Gud sitter och har våra namn i sina händer och gläder sig. Nu ska vi spela och sjunga en sång som handlar om när Jesus och Maria möts vid graven. När Jesus säger Marias namn. Hon vänder sig om och känner igen honom. Du sa mitt namn och natten var förbi. När stenar rullades ifrån mitt bröst. Du sa mitt namn med frihetsmelodi. Och kärlekston med djupa stråk av tröst. Jag vänder mig mot dig och ser att jag är sedd. Att jag aldrig någonsin behöver vara rädd. Du sa mitt namn och bäckar porlade. Som släckte törst och väckte.
kvar hos mig genom liv, och vad som händer visa vad jag har i dig. Led mig ett steg i sänder, stanna kvar hos mig alla dagar. Du väcker mig varsamt varmt i världens vimmel som ett träd. Jag sträcker mig mot en sol, mot en himmel. Växer nu i mig, lever du. Häromdagen så såg jag ett klipp på ett kosläpp. Jag älskar kosläpp. Det ser så härligt ut när de får springa ut från laggården efter vintern. Och är så lyckliga att få komma ut i grönskan och känna morgonvinden mot mulen. Och faktiskt så i Bibeln på ett ställe så liknas vi vid kalvar i ett kosläpp. I Malaki 4:2 så står det så här. För er som fruktar mitt namn ska rättfärdighetens sol gå upp och dess vingar ska ge läkedom. Då ska ni slippa ut som kesande kalvar. Jag googlade vad kesa betyder, och det betyder rusa iväg med svansen i vädret. Så en dag. En dag så lyfter vinden. Grinden, säg mig du som vet. En dag bär tusen tårar, men inte länge till. Du kan glömma allt som sårar, vara den du vill. För en dag som brister skyn i tusen
så brister skinn i tusen toner. Och ändå så ser du färger i miljoner. Tak faller av på ditt trånga hus. Ändå så brister skinn och natten som dagen blir ljus. Ändå så brister skinn. Herre, du omsluter mig på alla sidor och du håller mig i din hand. En ny dag vaknar. Jag vaknar i Guds hand. Morgonljuset jagar undan nattens skuggor. Ljuset tvingar undan jagande drömmar, nattens ängslan och oroliga tankar i ensamhet. En ny dag gryr. Nya ljud. Nya utmaningar, nya möjligheter att möta mig själv, att möta Gud, att möta livet. En ny dag vaknar. Natten har bearbetat gårdagens erfarenheter. Och den nya dagen ger möjligheter att verkställa idéer som föddes igår. Kanske blir dagen idag den dag då jag får korrigera gårdagens förhastade beslut. Och obetänkta förflugna ord kan bäras fram i bön om förlåtelse. En ny dag vaknar. Gryningsljuset kittlar våra sinnen. Kanske nyser vi den första solstrimman som silar in genom gardinen. För i morgonljuset finns en alldeles speciell doft. Doft av uppvaknande. En ny dag gryr. En ny dag vaknar. Ett oskrivet blad i Guds evighet. Det ger löfte om otrampad mark för våra fötter såväl som för våra liv. Vi möter en tid som är alldeles ny och som ingen någonsin tidigare beträtt. Men som snart är vår gemensamma historia. När en ny dag vaknar får du och jag i morgonljuset en gåva av Gud. En doft och en aning av evighet. En gåva att fylla med kärlek. Öppna din morgongåva i gryningsljuset. Och låt Guds ljus fylla ditt liv och din dag. En ny stund vaknar. Inte bara i gryningsljusets timmar. Utan i varje ögonblick. I ditt liv. Herre, du omsluter mig på alla sidor och du håller mig i din hand. Låt oss be med Dietrich Bonhoeffer. Gud, ibland är vi vissa om din vilja. Ibland förstår vi ingenting. Upplys oss, Herre, när frågorna kommer. Ibland ser vi klart din ledning. Ibland ser vi ingenting alls. Hjälp oss, Herre, när tvivlen kommer.
Ibland ser vi spåren av din kärlek, ibland ser vi ingenting. Var med oss, Herre, när ängslan kommer. Ibland arbetar vi för din frid, ibland gör vi ingenting alls för den. Och gör oss vakna, Herre, och låt din frid komma. Amen. Och vi ber, vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Svårt att se vart vägen blev av, när allt är som stormande hav. Men jag tror det för mig mot platser jag aldrig sett. Kan allting vara sant och förberett? Jag drömmer om ditt ljus ibland, tills jag kommer i land. Mörker innan morgonen gryr, med långt borta en blinkande fyr. Någon har gått före. Jag tror att du står beredd. Sonens och den helige Andes namn. Amen. Jag vet att du längtat som jag efter.